Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gjorde vi en ordentlig återblick på många av de avgörande delarna i utredningen. Vi gick även igenom vilka belägg som i grova drag har varit avgörande för att beskriva det mycket rimliga verkliga händelseförloppet. Även om många har velat att denna kanalen endast ska ägna sig åt att lägga fram egna teorier och belägg, utan att kritisera andra, som låtsas söka sanningen bakom mordet, så hoppas jag att polletten börjar trilla ner hos de flesta nu, varför det är minst lika relevant att lyfta fram mörkläggningen och hur vi alla blivit lurade under alla år. Det är av två starka skäl. Primärt för att avslöja alla de mörkläggare som fortfarande försöker förminska relevanta och viktiga uppgifter och istället lyfta fram irrelevanta och rena villospår. Detta påverkar såklart alla som försöker bilda sig en uppfattning om vad som hänt, eftersom de inte har en kunskapsbaserad grund att stå på, för att kunna filtrera bort det som inte har något värde. Sekundärt handlar det även om att avslöja de personer som uppenbarligen inte alls har möjlighet att ta till sig av relevanta och verkliga belägg och fortsätter att svamla om teatermord, olika scenarion och helt fastnat i att svenska poliser skulle ligga bakom mordet på deras egna lands demokratiskt valda statsminister. Även här har mycket fokus lagts, därför att det kan bara ha hänt ett enda händelseförlopp. Poängen har varit att ställa saker på sin spets för alla att verkligen bilda sig en uppfattning och ta ställning. Om allt talar för att det är Engström som springer upp för trapporna till åsen som ett flyende och förväxlat vittne och samtidigt hjälper till att få en hederlig poliskommissarie på plats, genom att stoppa Gösta Söderström på Kungsgatan, så kan inte Engström vara ett vittne som kommer efter skotten till mordplatsen och ljuger som en borstbindare. Här måste man bestämma sig för vad man tror på. Av gammal vana tror nog många att de ska kunna plocka en del här och där, för att själva lägga ett pussel och därför väljer att blanda från flera olika källor. Jag ställer bara en möjlig provocerande fråga. Hur bra har det fungerat genom åren? Kan ni inte se vilken typ av utredningsarbete, kunskap och engagemang som behövs för att nysta upp det mesta av det som hänt? Med det sagt så har det funnits en stor poäng med att avvakta med att fortsätta på säsong 2. Efter den andra sammanfattningen behövde nog de flesta verkligen ta in bakgrunden till att hela den svenska befolkningen har blivit totalt förd bakom ljuset när det gäller Palmemordet. Det var alltså bara minuter efter skotten som åtgärder för att städa undan och mörklägga både mötet, övningen och själva mordet. Att vi över 38 år bara suttit på läktaren och följt en skenutredning och en efterföljande mörkläggning. För min egen del så har jag för länge sedan förstått att det verkligen är så, men har stor förståelse för att många andra verkligen behöver ta in detta. Då det i någon form omkullkastar allt som vi tidigare blivit hjärntvättade med.
Det blir svårt att ta in hur svenska politiker, myndigheter och media i klägget har så lögnaktigt kunnat genomföra allt det här utan att det har kommit ut. Den mycket stora skillnaden nu är att ni verkligen har en rimlig förklaring till allt som grund. Det fruktansvärt farliga dubbelspelet som svenska socialdemokratiska företrädare spelade under kalla krigets dagar. Hur en topphemlig CIA-organisation byggts upp i Sverige sedan 50-talet. Hur Sverige officiellt stöttade kommunistiska ANC i Sydafrika samtidigt som vi utbildade och tränade gerillakrigande högerorienterade svenska poliser i apartheidregimens försorg. Hur statsministern smugglade svenska vapen till Iran trots att statsministern tidigare varit medlare i kriget mot Irak. Detta till trots mot de amerikanska exportrestriktionerna, så till den grad att kontrollanten som avslöjade det blev jagad ur landet av den svenska säkerhetspolisen. Något som högt uppsatta amerikanska företrädare inte såg så gott på och tog då Palme ordentligt i örat bara en månad innan mordet. Med en avsiktliga paus, när det ändå fanns en möjlighet att gå tillbaka till och göra om många av de tidigare folkbildande avsnitten som podden Palmemordet såg till att plockas bort från YouTube, trots att de aldrig har svarat på den sakliga kritiken som förts fram. I och med detta kunde vi verkligen i detalj visa på hur orimliga hållningar, motsägelser och svamlande i olika personers egna utsagor, som man lätt kan använda för att avslöja ett uppenbart mörkläggande agerande och som vi tidigare har folkbildat om, att man då kan använda tillvägagångssättet för att istället få hjälp att utreda viktiga och relevanta detaljer. Nu hoppas jag verkligen att alla är mogna att följa med på själva uppnystandet av hur mordet och mörkläggningen egentligen har gått till. Vilka slutsatser vi kan dra av hur Palmeskenutredningen agerade. Det kommer för många bli en otroligt tillfredsställande genomgång, då många av de konstiga saker som hänt genom åren faktiskt får en rimlig och mer verklighetsbaserad förklaring. Det finns nog en risk för att flera personer, att de kommer att känna sig dumma under resans gång, när uppenbara mörkläggande åtgärder lyfts fram. Här kommer vi inte ta speciellt mycket hänsyn, utan fokusera på vad som rimligen är sanningen, och de som blir provocerade får hantera det själva. Hur någon hanterar hur de känner sig efter att blivit presenterad med rimliga slutsatser kan vi inte lägga större tid på. För de som istället väljer att nyfiket och ödmjukt ta till sig av de belägg som lyfts fram kommer med all säkerhet att lyfta sin kunskapsnivå. Kommer själva att bli bättre på att tolka, förstå motiv hos andra människor. Och även att förstå att vi inte är så olika varandra, som vi gärna vill ge sken av, i det svartvita, mellan vit och svart. Det goda och det onda. Det är nu när vi har en mycket rimlig förklaring till vad som verkligen hände, som vi har en möjlighet att avkoda allt som finns dokumenterat. Det är här vi kan dra slutsatser som skulle kunna tillämpas på andra olösta brott, eller andra svenska mörkläggningar. Det är i dessa mönster vi nu finner ny kunskap och skaffar oss nya erfarenheter. Så även om ni redan förstår att mycket av Palmemordets händelseförlopp redan finns kartlagd, så kommer ni som verkligen sätter in er i detaljerna, kunskapen och metoderna, att kunna tillämpa det på era egna utredningar i andra brott, som ni själva utreder. Det som kan vara en mycket tillfredsställande och hjältemodig del av livet. Så för att börja någonstans, kommer vi i detta avsnitt att titta närmare på Palmeskenutredningens agerande kort tid efter mordet. Tar man verkligen på sig de nya mer kritiska glasögonen med den nya vetskapen om att mörkläggningen påbörjades redan kort tid efter mordet, så blir det mycket lättare att förstå varför saker skedde och vad som rimligen var motiven till det. Det som vi ännu mer kommer att ha fokus på denna gång är hur media användes i mörkläggningen. Det är därför som det är så skönt att definitionen, klägget, äntligen kommit fram i ljuset ordentligt på senare tid. Ni kommer nämligen förstå att många av de belägg som finns för en mycket tidig mörkläggning av mordet involverar media. Vi har redan tjatat otroligt mycket om att flera av de personer som i någon form fanns med i övningen och inblandade i mordet på mordkvällen har visats upp i media i olika former. Fantombilden på Anthony White, programmet från Kreta med en inzoomad Theo.
Klippen med polisman vid Rosenbad och vid mordplatsen samt mannen med sotarmössan på flera olika ställen vid mordplatsen. Allt detta har vi redan gått igenom på kanalen. Även här hoppas jag att poletten verkligen har sjunkit in för alla att nu faktiskt förstå att det är konkreta och sakliga belägg för att vittnen skulle höra av sig, så att de då kunde få sina uppgifter förvanskade, att de skulle kunna finnas under kontroll och att de skulle tystas, misstänkliggöras och i vissa fall hotas. Vi har redan förklarat hur väl det fungerade när vittnet Robrandt hörde av sig efter att ha sett mannen med sotarmössan som sprang omkull henne ovanför trapporna. Robrandt som tillsammans med sitt sällskap blev flyttade i förhören till en helt annan gata för att uppgifterna skulle förvanskas. Den delen som vi inte berört lika mycket, i den åtgärden som även Palmeskenutredningen gjorde tidigt i utredningen, var att efterlysa walkie-talkie-observationer. Enligt Borgnäs skedde det redan i början av mars. Runt den 8:e tror han. Borgnäs menar att det var i samband med Skelleftehamnsmannen som man började efterlysa walkie-talkie-iakttagelser. Även om efterföljande spaningsledare och åklagare försökte vifta bort alla dessa observationer, med de förminskande bortförklaringarna om att de efterlyst något annat, hade det varit en massa människor som hört av sig om det. Borgnäs nämner att åklagare Helin en gång förklarat för honom att hade man efterlyst rödklädda gubbar med grönmålade spinnrockar på ryggen, hade folk kommit in med tips om det. Det är ett fruktansvärt hån mot alla de vittnen som faktiskt tog sig tid och ställde upp på att lämna uppgifter, bara för att de kände sig manade att hjälpa till med att bidra med uppgifter för att om möjligt klara upp statsministermordet. En person som varit raljerande över detta genom åren är den fortfarande aktiva mörkläggaren Leif G.W. Persson. Han har verkligen smutsigt utmålat alla viktiga WT-observationer som inbildningar av vittnen. Som tur är har Borgnäs i alla fall lagt mycket tid genom åren på att själv prata med dessa vittnen, och i alla fall givit vissa av dessa vittnen upprättelse i media. Självklart går det att göra djupare analyser av varenda av dessa observationer, men för min del räcker det att förstå att alla dessa har att göra med en stay-behind-övning som Säpo höll i på mordkvällen. Samtidigt som paret Palme skulle på bio och sedan som skulle följas av ett kort möte med Theo vid reklampelaren utanför Dekorima. Att vissa specifika iakttagelser gjorts som är mer intressanta än andra och hur de under åren sedan har förminskats och viftats bort av Palmeskenutredningen ger såklart ytterligare belägg för att det var svenska myndigheter som stod för dessa. Polisen vid Dekorima som av finskan blev identifierad och avslöjad, skådespelaren Robert Gustafssons iakttagelser vid biografen är några exempel på sådana. Men några som vi skulle kunna lägga lite större vikt vid är de som faktiskt identifierades vid den blivande mordplatsen redan tidigare på kvällen. Av de 40-50-tal tips som kom in efter efterlysningen i början på mars. Några av dessa walkie-talkie-observationer är alltså bara 100-tal meter från själva mordplatsen. Först är det Margareta och hennes son som lämnade uppgifter i mitten av mars om en man på Tunnelgatan som talade i en svart walkie-talkie och som uppfattades som en väktare. Iakttagelsen gjordes mellan 8 och 9 på kvällen. En annan observation skedde även 8:30 på kvällen när en Folke såg 2 män och en kvinna på Apelbergsgatan. En av dessa hade en kommunikationsradio. Vid samma tid är det en Hugo som ser en person med walkie-talkie på Tunnelgatan västerut. Klockan 8:20 så ser en man som heter Tage en person ungefär på samma plats som Hugo, cirka 30 meter in på Tunnelgatan. Som Borgnäs konstaterar är det 4 iakttagelser ungefär vid samma tid och inom 200 meter i närheten av den blivande mordplatsen. Precis som Borgnäs lyfter fram, om dessa personer skulle varit på väg att planera ett mord på en statsminister skulle de verkligen vara så synliga då av vanligt folk timmar före mordet. Förklaringen är såklart att de inte var inblandade. De var bara där för att vara delaktiga i kuppövningen och möjligtvis då testa walkie-talkie-utrustningen på platsen för att se att den fungerar som den ska.
Poängen med dessa vittnesobservationer blir då väldigt avslöjande för hela mörkläggningen. Därför att den officiella sanningen är ju att paret inte alls hade bestämt sig för att gå den här vägen hem. Hur kan då personer med walkie-talkie redan befinna sig vid den blivande mordplatsen, timmar före paret kommer dit? Det är precis det här som bekräftar uppgifterna om att Holmér och PGNS redan dagar för mordet syntes rekognosera vid Dekorima och Tunnelgatan, när en person frågade herrarna om vart Systembolaget fanns, som herrarna upplyste om att det hade flyttat. Allt detta avslöjar att det redan var något planerat i området, som involverade både Säpo och polismästaren i Stockholm. Förstår man bara att alla dessa uppgifter är bortstädade, så måste man förstå att även mötet vid reklampelaren är det. Taxichauffören Delsbon kunde till och med placera ut personerna han såg samtala vid reklampelaren i sitt första förhör. Det går aldrig snacka bort som något som inte har hänt. Då måste man ta reda på och förstå vem paret Palme pratade med, speciellt som Lisbeth själv vägrar säga något om det. Det är då man kan börja nysta upp alla officiella lögner som Palmeskenutredningen och media hjärntvättat med genom åren. Det oplanerade biobesöket, den oplanerade promenaden hem. Det oplanerade avsaknade livvaktsskyddet. Det oplanerade tekniska problemet med lampan som inte funkade på Statsradion. Allt är bara efterkonstruerade lögner för att mörklägga omständigheterna runt själva mordet. Det var därför som Theo var tvungen att helt städas bort, eftersom det var han som möjliggjorde att de oinformerade sydafrikanska väststödda agenterna mot bättre vetande iskallt kunde avrätta vår statsminister en kall februarinatt för drygt 38 år sedan. Där 17 dagar efter mordet syntes i Säpos lokaler och hjärnan bakom mordet, satt på flyget med kläderna på, vägrade kännas vid ett statsministermord och sedan stressade av plan 1 för att bli ledd genom en sidodörr. Som vi redan gått igenom var Statsradion och Statstelevisionen direkt på morgonen involverade i mörkläggningen. Speciellt Statstelevisionen, när vittnesuppgifter om 2 män i mörka rockar försvann in på Tunnelgatan. Just de uppgifterna som polisen, avslöjande anmärkningsvärt redan timmar efter mordet, bedömde som osäkra. Om andra inte förstår hur avslöjande det är för ett mörkläggande av det verkliga händelseförloppet, så måste vi verkligen ta det igen, genom att ställa kritiska frågor. Hur kan polisen redan i första tv-sändningen bara timmar efter mordet bedöma vittnesuppgifter som osäkra? Har de ens samlat in alla uppgifter än? Flera av vittnena har ju inte ens hört av sig till utredningen än, som vittnet Morelius. Att bedöma flera vittnesuppgifter som osäkra, just i detta läge, kan bara betyda att man ville förminska och vifta bort de verkliga uppgifterna så att personer som har dessa ska behöva tänka om. Det handlar om att påverka vittnen och allmänheten i ett felaktigt händelseförlopp. Som vi nu vet, så var det Stig Engström som var den första som flydde i samband med skotten in på Tunnelgatan och trapporna upp till åsen, medan Anthony White, utan lågskor, hastigt försvann bakom ryggen på vittnet Jeppson, Luntmakargatan norrut. Kom ihåg. Enligt vittnena så hade männen i mörka rockar sydländsk utseende, men det var rimligen bara Anthony White som de kunde se ansiktet på vid mordplatsen. Engström uppgav ju för vittnet Jan Andersson att han bara hade hört skotten. Vilket är det naturliga i samband med att man är i närheten av en sådan händelse. Poängen med att ännu en gång dra upp det viktiga i polisens tidiga vilseledande i media handlar om att tydliggöra ett genomgående tema även i tidningarna. Det är det som förklarar hur uppgifter kunde vara så otroligt diversifierade. Hur skotten kunde ha kommit både framifrån och bakifrån. Hur personerna stod, hur länge det var mellan skotten, men kanske det sjukaste, att Morten Palme skulle ha varit framme och försökt rädda sin far vid mordplatsen. Artiklar som aldrig dementeras eller korrigeras. Som exempel på märkliga detaljer uppger Delsbon för Aftonbladet, som anmärkningsvärt heter Pelsbon i artikeln, att Palme blev skjuten med 2 skott i bröstet. I artikeln uppger Delsbon att paret stod vända mot honom när de samtalade med mannen, trots att det var precis tvärtom.
I artikeln var det vid samtalet som skotten skulle avlossats, vilket inte alls stämmer med verkligheten och såklart det värsta av allt. Polisen var där på 2 minuter, efter att han larmat taxiväxeln. Även Hage och Glans nämns och de gjorde upplivningsförsök i 1 minut innan ambulansen kom. Första polisen på platsen var visst en polispiket, och det var visst befälet i den som beordrade polisen att springa och leta efter gärningsmannen. Gösta Söderström verkar helt utraderad redan dagen efter mordet. I Expressen blev Palme skjuten i magen med 2 skott. Gärningsmannen skulle ha pratat med Olof Palme. Gärningsmannen hade en trenchcoat. Kommissarien i ledningscentralen utlöste ett stort larm. De fick ringa och väcka Sven-Åke Hjälmroth. Allt är bara totala lögner och tillrättalägganden. Detaljer och händelseförlopp kan inte komma från de centrala vittnen som togs in på förhör under mordnatten. Uppgifter stämmer inte alls med de uppgivna. Som exempel är det mycket intressant att de ringer och väcker Hjälmroth, som finns på plats i ledningscentralen, när kommissarie Rimborn kommer tillbaka från Sabbatsberg efter att ha pratat med Lisbeth. Lisbeth, som blev skottskadad, blev visst förhörd på Sabbatsberg, trots att hon vägrade förhöras av Rimborn eller krimjouren. Delsbon pratar om en flera decimeter lång rökpelare som puffade ur pipan på Vilda Västern-revolvern. Även i Expressen är Gösta Söderström raderad dagen efter mordet. Lisbeth har i Expressen skadats av en rikoschett. På slutet har vi också GT, från den 2 mars, när det är Mårten som försöker rädda livet på sin far. Så vad handlar allt det här om? Det handlar om att blanda bort korten och förvilla alla vittnen. Självklart vet Palmeskenutredningen att alla följer media slaviskt efter en sådan exceptionell och stor händelse. Även vittnen. Klart de påverkas och ifrågasätter sina egna uppgifter i ett sådant läge. Ingen vill väl sätta sig i ett förhör och verka dum. Säga saker som ingen annan sagt. Om flera andra vittnen säger att polisen var där efter 3-4 minuter och jag inte är så bra på att uppskatta tider, var chockad eller upptagen med viktiga saker, så kommer jag rimligen att säga samma sak. Det är precis i den här diskussionen som det också blir så viktigt att lyfta fram att medan media nedlusas med motsägelsefulla, inkorrekta, påhittade och vilseledande uppgifter, så väntar alltså Palmeskenutredningen med att förhöra viktiga vittnen runt mordplatsen. Det tar alltså 2 veckor innan man förhör vittnet Morelius, som såg hela sekvensen runt själva mordet från första parkett, när han bara satt och gjorde just ingenting. Att sedan Morelius fick erfara ett väldigt konfrontativt förhör, när han väl blev förhörd, avslöjar såklart ännu mer att det ända från första början har handlat om att påverka vittnena negativt, genom att uppblanda uppgifter, stressa och pressa vittnen, att bli osäkra och manipulerade. Alla vet hur viktigt det är att samla ordentliga uppgifter från centrala vittnen så fort som möjligt efter en händelse, eftersom riskerna för att detaljer faller bort med tiden och att personer påverkas av annan information de tar till sig som kan förvanska minnesbilder och detaljer ökar ju längre tid det går. Därför är Palmeskenutredningens agerande så otroligt avslöjande. Glöm inte bort, det skickades personal från krimjouren till SAB redan på mordnatten för att hålla förhör med Lisbeth, vilket förvägrades. Så någon brist på tillgänglig personal är bara att helt förkasta. Det är skitsnack. Vi har ju även gått igenom många andra vittnen som blivit utsatta för anmärkningsvärd hantering. Som vittnet Jeppsson, som till och med kände sig anklagad för själva mordet under ett förhör. Vi har vittnet Birgitta Wennerling som blev visad tusentals bilder, trots att det är mot alla regler för vittnesidentifikationer. Allt för att tvätta bort hennes minnesbild av Theo utanför biografen Grand, ogenerat sökandes efter Palme, innan biofilmen började. Så för att verkligen se mönstret i hur Palmeskenutredningen agerade den första tiden efter mordet, så var det alltså mycket viktigare att locka in personer till utredningen för att bilda sig en uppfattning om vilka som sett något och vad folk visste, så de kunde kontrolleras.
än att de faktiskt höll förhör med viktiga centrala vittnen. Det var alltså två mycket tydliga parallella strategier samtidigt. Locka in vittnen som sett saker och hjärntvätta dem som förmodligen sett mer än vad skenutredningen ville skulle komma ut. Här kan vi redan nu ta upp en viktig detalj i ett analysarbete när det gäller motivbilder. Något vi har väntat med något för att inte komplicera till saker ytterligare. Men framöver kommer det vara en viktig del i att göra samlade bedömningar och balanserade avvägningar, vilket gör att vi nu kommer att börja väva in kunskapen. När det gäller bakomliggande motivbilder så finns det ofta konkurrerande motivbilder. Att det finns behov av flera skäl. Händelser som sker samtidigt, som gör att man måste försöka väga olika händelser, motiv mot varandra. Man måste alltså väga saker mot varandra för att balansera upp olika bakomliggande motivbilder. Avslöjande för just det exempel vi tagit upp kan falla i dessa tankegångar, just när man inte utför det, som i rutin i ett tidigt samla in vittnesuppgifter, på ett korrekt undersökande och utredande sätt, men istället väljer att blanda upp, plantera och vilseleda uppgifter och detaljer via media. Vi kommer framöver att djupdyka mycket mer i dessa tankegångar därför att det avslöjar så mycket, vilka personer, genom deras agerande och uttalanden, som varit väl medvetna om vad som egentligen hände på mordkvällen. Den stora poängen med hela detta avsnitt är dock att förstå hur de mycket tidiga insatserna, att locka in vittnen till utredningen, aldrig var något annat än en mycket medveten strategi. Mitt personliga antagande är att det var närvarande representanter från CIA och State Hind-organisationen som tidigare haft erfarenheter och kunskaper i hur man gör detta. Ett för mig uppenbart belägg är att mannen med sotarmössan, som visades i statstelevisionen, redan på mordkvällen gärna fotades i närheten av mordplatsen. På ett uppenbart uppvisande sätt. Därför menar jag att påbörjandet av att locka in vittnen som drabbats av deltagare i kvällens övning påbörjades redan under mordkvällen. Det som dock blev ett genomgående tema under alla efterföljande år blev att alla tidiga saker som gjordes i utredningen sades förstöra hela utredningen. Ni minns väl allt skitsnack om att fantombilden var så förödande och att den inte gav något. Samma snack som gällde walkie-talkie-observationerna som skulle viftas bort. Men med risk för att vara övertydlig. Alla dessa saker var absolut inga misstag. De var avsiktliga för att locka in vittnen till utredningen, för att tystas och kontrolleras. Det är verkligen här man måste förstå, att sitta och sitta och prata om alla anekdoter om hans vän Olof Palme, samtidigt som han inzoomas för att de som såg honom på Sveavägen i stan på mordkvällen, antingen innan mötet vid bion, eller efter skotten springandes i panik, i exakt nordöst om mordplatsen, skulle känna igen honom och höra av sig till utredningen. Att Theo, polisman A, mannen med sotarmössan, fantombilden, visas upp i statstelevisionen, är så oerhört viktigt, därför det förklarar den tidiga mörkläggningen av media, men kanske ännu viktigare, att statstelevisionen är inblandad i mörkläggningen. Helt plötsligt har vi starka motiv till varför SVT slänger ur sig villospår som 30 sekunder, We Got This och annan Palmemordsdynga genom åren. Varför Leif GW Persson eller Lasse Lampers får sitta och snacka bort hela Palmemordet för våra surt förvärvade skattepengar. Det blir så uppenbart att de tillhör det mörkläggande klägget. För de har verkligen motiv till det. Hur tror ni att förtroendet för SVT skulle påverkas av att sanningen om deras delaktighet i mörkläggningen av Palmemordet kom fram? Ta verkligen en ordentlig funderare på hur du själv påverkats genom åren av de officiella sanningarna som kommit efterhand. Att fantombilden var ett tidigt misstag. Det värsta är att till och med den siste spaningsledaren, som i alla fall lyfte fram Sydafrika som det mest intressanta spåret, även lyfte fram misstagen med fantombilden. Tror ni verkligen att han då verkligen skulle mena det? När fantombilden var skapad av att vittnet på smala gränd såg Anthony White en stund efter mordet på mordkvällen. Ni vet vittnet som bara hade fått se några få bilder genom åren, men nu vittnet vid Grand fick se tusentals.
tror det är väldigt nyttigt för många att förstå hur Cleggets officiella förklaringar om alla de tidiga misstagen i utredningen bara var en överslätande och efterkonstruerad bortförklaring till något som var så genomtänkt, avsiktligt och välfungerande. Och som vi nämnt tidigare och kommer att återkomma till mycket mer framöver, för de som idiotförklarat, underskattat och förlöjligat Holmers tidiga insats i mörkläggningen kommer nog få ett riktigt hårt uppvaknande.